kväll. Där träffade jag en tjej som var ganska snäll. Hon satt och läste Dagens Blad. I knäna kände jag mig ganska svag. Jag satte mig på bänken strax intill och frågade vad jag egentligen vill. Ingen sa jag. Jag tror du ljuger. Att dra sanningen ur dig är för mig ingen sport. Under de 4 mil hem till Kil ska jag få dig att snacka i min bil. För jag kör Volvo, Volvo Amazon. Det gör nästan alla där jag kommer ifrån. Och radion donar av väktar. Jag går på bidrag, men det spelar väl ingen roll. Sen tittar hon på mig med förändrad blick. Jag sökte en ängel, men självaste fan jag fick. Jag kände, nu går jag på en nit. Sen börjar hon bjuda mig på sprit. Då tog saken ganska klar att nu så är det kört. Sen tryckte hon på stereo med den bästa musik jag någonsin hört. I hennes Volvo, Volvo Amazon, som alla dyrkar när hon kommer ifrån. Och radion donar av äkta. Väl ingen roll. Alla ska fylla helgens bord. I hennes Volvo, Volvo Amazon, som alla dyrkar när hon kommer ifrån. Och radion donar av väktar rock'n'roll. Och vi går på bidrag, men det spelar väl ingen roll. Jag Volvo, Volvo Amazon. Det gör nästan alla när jag kommer ifrån. Och radion donar av väktar rock'n'roll. Och jag går på bidrag, men det spelar väl ingen roll. När radion donar.